Mina damer och herrar och välkomna ombord. När ni har funnit er sitt plats ber vi er ta ett steg åt sidan och lämna mittgången fri för nästkommande passagerare. Vänligen observera att endast större handbagage ska vara okej i bagaget. Mindre handbagage såsom handväskor. Have to start the boarding for us. Now we just have some safety work to do up here and then we're going to start heading north. Wish you a very pleasant flight with us. Completed. Mina damer och herrar, än en gång varmt välkomna ombord. Besättningen ombord är här för er säkerhet. Vi kommer strax visa en film om säkerheten ombord. Hörlurar anslutna till elektronisk utrustning är inte tillåtna under säkerhetsgenomgången. Vi vill nu be om er full uppmärksamhet, tack. Ladies and gentlemen, once again welcome aboard the crew on board here for your safety. We will shortly show you a video demonstrating the safety features of this aircraft. Headsets attached to electronic devices are not permitted during the safety demonstration. We now ask for your full attention. Thank you. Lagt mitt telefon i min väska. I fickan.
till Stockholm och Arlanda flygplats. För att förbli sittande med säkerhetsbälten fastspänt, hålla mittgången fri från allt handbagage tills flygplatsen stannat helt skjuten med säkerhetsbältet har släckt. Försiktig när du öppnar bagagelunna så att inget faller ut och se också till att du får med dig alla dina personliga tillhörigheter. Rökningar är inte tillåtna. Vi tackar för att du flyger med Norwegian. Vi ser fram emot en snart hälsa. Välkomna ombord igen. Ladies and gentlemen, welcome to Stockholm Arlanda Airport. Please remain seated, keep your seatbelt fastened and eye free from all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers, as items may have moved during the flight, and please remember all your personal belongings. Smoking is not permitted. As a member of our loyalty program, Norwegian reward you get cash points every time you fly. Sign up now to start on your way to discounts and free flights. For more information, we'll find us at NorwegianReward.com. And we thank you for flying Norwegian. We look forward to seeing you on board again soon. Så är det 21 volt.